Och sen har vi ju gott om ek. Du ser det finns lite här. Jag just tänkte på eken nu. Nu börjar ju den bli lite fridlyst igen. År 1700, i början av 1730, 1720-1730, då avverkas det i Jönköping, eller i Jönköpings län här, 45 000 ekar till kronan, till skeppsbyggeri. Och det återsattes inte, men 2500. Då förstår man en väldig åderlåtning det var. Det kraftigt, ja. Ja. Var det vid den tiden de planterade på Visingsö? Ja, det gjorde 1830. Jaha. Och de tog det allon ifrån Djurgården upp i Stockholm och planterat det. Så. Här var det just väldigt med ekar här nere. Och på 1908-1910 då lät baron Hermelin avverka här en 120 stora ekar just här i trakten här borta. Så det är fina, kraftiga stammar då? Ja, och det kan jag berätta om här nere. Då upptäckte han en stor ek som hade växt runt en stor sten här nere vid sjön här nere. Stenen finns kvar. Och då, Hermelin, han var ju sån där. Han skulle ha, det skulle bli en nötskål och det där, stora eken där. Och då så befallde han min farfar, han bodde här borta då. Han och så var det en torpare i Sjölund här borta. Och så var det en torpare till här. De skulle hugga ner den där eken. Och det skulle naturligtvis börja tidigt morgon. Klockan 4 skulle de börja hugga eken här. Och baron skulle då komma över sjön. Så han hade beställt rodd åt Wallin där borta då. Kyrkvaktmästaren. Och det var väldigt dimma den där morgon. Och Wallin och baron de la ut där borta på stranden. Och så rodde de här åt till. Och det var sån dimma. Och Wallin berättade att vi rodde och så lyddes vi sig. Och det hördes inte ljud, sa Wallin här. Men jag tänkte jag måste varna dem, så när vi kom närmare så hostade jag till ett par gånger. Och så det satt igång och hugga så obarmhärtigt här nere. Så. Och så kom det i land och baron gick in då, och tittade på det där hygget där. Den där stora nötskålen skulle bli, hur de skulle göra det. Sen hade han inte tid längre utan de rodde över sjön igen. Och det var sån dimma så det kom fel, så det kom i land där han var till katar där borta. Men baronen hade inte tid till att åka med då jämt land, utan han sprang järnvägen hem till Gripenberg. Nej. Han brukar komma. Du får säga till dem som börjar prata. Jaha, nu har vi hamnat här på Ljugarsten här. Här ser du en sån här damm här. Du Hellberg som är en mycket förståndig och klok människa. Anser du att det är vettigt att göra en sån där arbete som man har gjort här med en sån här damm? Ja, att du har gjort dammen är väl vettigt, men stensättningen, det vet jag inte om det var nödvändigt, men du har väl synpunkter på det förmodligen. Ja, där stensättningen har gjort bara för att här ska vara betesdjur, och då vill jag inte ha staket runt dammen här. Nej. Och djuren de trampar ner. Ja, det går att bada då förstås. Ja, då tänkte jag att nu ska jag lägga en stenmur här, men det har varit ett rätt drygt arbete. Jag har ju sett hur fäderna la stenmurar och men den ska börja lägga själv och förstå vilket arbete. Den här stenen har jag tagit runt omkring här. Sen har jag kört den i en skottkärra och lagt bit för bit här. Och jag har lagt den 5-3 meter om dagen, ungefär varje kväll. Gjorde då ett tag. Men det var ganska drygt. Har du tagit dig ett röse? Eller ja, jag har tagit ett stort röse där och kört hit med skottkärra. Och kört rätt långa vägar över stycken. Har du inte haft någon hantlangare? Ja, ah, knappast. Inte något lite hjälp jag haft ibland. Ja, det måste nästan vara. Men den är 165 meter runt. Det är bara som 17. Ja. Och sen inne i dammen, vad var det du hade här, sa du? Ja, det är lite fisk. Vad säger du om jag tog upp en fisk här som väger 3 kilo eller 4? Ja, då trodde jag ju närmare på fiskhistoria förstås. Ja, gör du? Ja. Men har du sett det så grant nu när jag är borta med det där äppelträdet som blommar? Ja. Vi försöker så mycket som möjligt att bevara dessa vildaplar, för att delvis är det så vackra när de blommar, och delvis så är det sån tillgång för djuren, både rådjur. Ja, just det. Ja. Ja. Och så bina och humlorna på försommaren. Ja. Men titta nu så du ser där uppe i skogen nu när den här solljuset går bort där på tallarna där. Då ser man tydligt den här fruktansvärda som håller på att hända med våran skog. Dessa, nu den här försurningen och det där att tallarna mister barren. Nu ser du hela den här slänten där uppe är lite gulaktig.
Så att ungefär 25-30% av barren har ramlat bort där och skogen håller på att dö. Ända här uppe? Ända här uppe, ja. Det är kusligt. Det är väldigt kusligt. Och i det där fallet så är det ingen som kan skylla ifrån sig, utan det där är vi skuld till allihop. Alla som åker bil och använder motorfordon är skuld till detta. Och det där är ju någonting som vi absolut måste ta ihop med, för att annars dör allihop på skogen. 15 år så kanske det inte finns en levande barrträd där uppe. Det går så fruktansvärt fort nu. Och jag tycker ju nästan det är synd med att det ska försvinna. Hur många år har du märkt det här? Ja, det är inte men 3 år eller någonting. Men det står många döda träd där uppe nu som man måste ta bort. Det låter inte bra. Nej. Märkte du här nu, det var en stor bumling uppe i vattnet här? Ja, men han var ju inte på en meter eller någonting. Ja, det var ett dovt... Vi skulle ha haft en liten brödbit, eller är det bröd som ligger där? Ja, det är väl han som lagt i. Men det är synd. Det är synd när vi hade kommit en 3 dagar senare. Då hade knipan klättrat ur holken där borta med sina ungar. Det är rätt roligt att se sitta här och se när knipan lockar då ungarna kommer och ramlar ner där på backen. Och det var rätt många. Ja, en 11 brukade jag ha, 11 och 12. Sen simmar de här i dammen. Men det är inte mer än 4 dagar här. Sen så försvinner de och vandrar ner till Sebbsjön. Alla djur fick gå ner och dricka vatten i sjön här. Och då betar de av varenda vasstrå, så det kom inte upp ett vasstrå. Och då gjorde det att de höll sjön ren. Nu när inte några djur får gå ner, då växer sjön igen för oss och blir snart bara en gyttjepöl så småningom. Jag ser det vass här annars nu. Nej, inte här just. Nej. Men där har vi en stor rugge där. Ja, där visst. Ja, men det börjar smyga sig in här också. Det sprids väldigt fort. Ja. Sen har vi alltså gäddnater, stora högar här ute. Oh. Mycket, ja, andra alger och olika sorter här som... Ja, de påstår ju att kreatur förorenar i sjön, men det är precis fel. Så länge kreaturen gick här och förorenade så höll de sjön fullständigt ren. Jo, och vattnet var precis klart. Ja. Det är människan som förorenar vattnet. Ja. Och det är det stora problemet. Det kommer väl framförallt av Svartån. Särskilt då när de muddrar och gör rent i Svartån här uppe. Ja. Då får vi över all dy och som de rör upp här alltså. Då blir det en beläggning. Och det kommer att sätta sig här då. Ja, det blir en beläggning på botten. Det stannar upp när det kommer ut i sjön här. Men nu måste vi passa på att fråga Karl-Erik Jansson när vi har honom här nu. Han är ju kännare här och har häckat här vid Sebbsjön nu kanske 15-20 år. Han känner till varenda buske, varenda blomma och allting här. Och går och tittar på det hela. Du har ju hittat en hel del lite små rariteter just här vid sjön. Ja, det är korallroten som växer här, en orkidé som... Mm. Som vi har ganska mycket av här, men det har kommit faktiskt på senare tid. När vi har haft, från början var det mest älggräs som växte här nere. Men på grund av att jag har slagit det varje år så har jag slagit av. Det trivs ju inte att slås sönder. Det är enda sättet nästan att få undan älggräset. Det växte ju inget under. Sen har det kommit fram alla ängsblommorna här, guldviver och nattvioler väldigt mycket. Ja, det kan jag tänka. Det vill ha sankmark. Det hör ju till också. Sankpräst nycklar. Jag har hittat en här uppe, men var den har kommit ifrån, menar det vet jag inte. Det? Ja, den står en ovanför min tomt här. Det är ju märkligt faktiskt. Men det är tvivelaktigt var den har kommit ifrån. Ja, ja. På grund av att jag har haft inne på min tomt för 15 år sedan. Jag har haft ett par exemplar som jag har flyttat dit. Ja, men jag tvivlar på att detta kan, att de kan ha fröat ut. Ja, det är svårt att veta. Det är svårt att veta var den har kommit ifrån. Som jag ser här, det kommer några dvärgviden här. Ja, det finns här. Helt nerifullt. Ja. Det blir inte, ja det blir en fot långa kanske eller någonting. Ja, det är den här höjden som ligger här. Ja, någon decimeter. Mm. Det är ju, är du intresserad och kunnig på växter också? Ja, det är husbehov. Allt som rör sig, allt som lever. Det är husbehov. Husbehov, ja. Ja. Det är också pyrola här, den här kroppyrolan växer här ganska mycket, men den är ju inte så ovanlig. Är det rotundifolia där? Ja. Björkpyrola heter den en gång i tiden. Ja, det kanske den heter. Ja, men det är klokt. Det är rotundifolia i alla fall. Ja, just precis. Det är den. Sen måste du berätta lite om dina hasselmössor nere med. Ja. De har du ju lite hyss med hasselmössen, så är ju bara så ovanliga djur i vår fauna här, men här finns det ju. Jo, här finns den. Ständigt. Ja. Och jag sa just det till de här pojkarna i ornitologiska föreningen i Jönköping att
Det är inte skojigt så, men mina holkar här ute, de blir upptagna av hasselmus. Vad säger du så då? Och det säger du inte är roligt. De är ju sällsynta, ja, alltså. Ja, det är det skyddade nu. Ja, visst. Och de bygger över, drar in löv och bygger över balarna för småfåglarna. Ja, så gör de. Ja, så att det är... De kan, det kan vara ägg där de drar in en massa torra löv och bygger sig en rund boll där inne. Men vi har haft, det var scouterna på den tiden, Masoda var scout, kan man säga, var det 15, nej det var 20-årsåldern. Så Roland Hultgren och några var ute här på någon vandring och kom och peta till något på våren, tidigt på våren var det en röse på något, eller hösten var det. Och fick se en sån där liten, de trodde det var en ekorrunge. Och tog hem den. Ja, och den var, höll sig vaken då på vintern. Och, alltså den höll sig vaken? Ja, den höll sig. Och så skulle de se när våren kom. Mm. Så tog de ut den hit i skogen igen och se. Ja. Och släppte. Ja, den var som blåste bort. Ja. Den var så glad. Ja. Och de ser rätt skojiga ut när man ser dem ligga i holkarna. När jag öppnar, jag kan ju öppna locket på mina holkar. Ja. På grund av ringmärkning och så då. Att jag ska kunna ta vara på eller ta fram. Du gör det fortfarande? Ja, jag ringmärker fortfarande. Då kan man se den där ligga. Den ligger på rygg och så har den en ganska yvig svans. Om den ligger över magen så säger så håller den benen liksom om svansen. Den ser ut som att ligga och sova riktigt gott där. På rygg alltså. Ja, det är underligt. Motsats mot andra möss, de brukar aldrig syns på rygg, inte? Ja, det är en raritet kan man säga här faktiskt. Ja. Berömma Jansson här, han har ju sommarstugeräger här. Och måste berömma honom lite för han sköter den här ängen här nere vid sjön. Jag kan ju berätta om att innan han byggde här så hade granskogen vandrat ner ända hit ner där vi är nu. Och då tog vi och röjde av på de här björkarna här, de var nästan helt och hållet förstörda då. Och de har växt till sig ganska bra. Och nu slår dessa sommarstugägare den här ängen fram här och gör ett snyggt och fint och får fram en massa blommor och grant som vi trivs jättebra med. Sedan är det ju skogen uppanför här nu. Det är ju så att granskogen har ju vandrat in fullständigt här. Men nu så har det blivit så att nu har det tillkommit en ny lag som heter Ädellövskogslagen. Och den hälsar vi hjärtligt välkommen för att vi har ett område just där uppe som är bebuxen med ek och alm och körsbärsträ och lönnar och oxlar och dylikt. Nu ska vi försöka att låta det området vara som det är ädellövskog och försöka behålla de här blommorna som finns där uppe. Här växer ju blåsippan alla tidigast på våren och tvåbladet och lungörten och allihop dessa växter. Vårärt. Vårärten växer ju här. Vi ska försöka att behålla den här marken här uppe och då är det ju så tacknämligt att dessa sommarstugägare är intresserade och att de hjälper oss att hålla marken uppe. Vi får ha ett litet samarbete på det området och försöka bevara den här vackra naturen här. Så jag tackar er så hjärtligt för att ni hjälper till. Tar ni ner granarna då? Då har vi ner granarna som kommer upp där. Och jordgranar då? Vi håller bara ek och hassel, lite lagom mängd. Och havtorn, inte att nej, och vildapel då. Vätterrosorna blommar fint där uppe också. Ja, gör det nu. Hela backen. Ja. Jaha, de finns gott om här uppe i den här ekbacken uppe. Det är Latreska och Maria det. Ja. Tror det heter. Det var väl, var det inte han, det var inte han, gymnastiklärare, George Hellgren?